Plats 99. Ingemar Nordströms gör en video. Åh, en sån härlig dag. Jag njuter var sekund. Någonting gör mig glad och lycklig i denna stund. Och just nu så händer något jag aldrig känt förut. När alla sköna toner brinner ut, då vill jag dansa, dansa, svänga mig loss. Bjuda dig att bugga hela natten, kom loss. Hör hur det svänger, allt du blir rätt, känns så enkelt och lätt. Då vill jag dansa, dansa, bara med dig. Lova mig, säg inte nej. För vi två kan tillsammans gå fram till lyckan hand i hand.